Ska vi se om vi får fart på gubben här. Vet du, Skuggan, att nästa år då firar vi 70 år, Skuggan. Både du och jag. Du kör i kapp nu. Till nästa år och kör han i kapp mig. 7 år. Skuggan är 63 år nu och nästa år är 70, vet du. Ja, han är äldre än mig då, fan. Han fyller före mig. Han fyller någon gång i april, tror jag, fyller år. Är det så? Jo, han är aprilkisse. Marskatt. Det är mars det. Oj. Ja, det är lång gäspa, vet du. Han var ute i natt så han måste vila upp sig nu på dagen, vet du. Han måste vila upp. Om jag går till köket nu, då kommer han efter. Det tror jag. Han kommer. Jag var inne och köpte lite grejer i affären idag. Han vill ha en sån där röd påse, vet du. Röd påse med godis. Det är olika sorter. Det är fågel, fisk och så är det kött, vet du. Fågeln är trött på. Han är trött på fågel. Och fisk med för den del. Vad är det med dig? Ska du sova nu? Jävlar. Jag får inte sova om nätterna. Eller vet du, du kommer att skrika i latin ibland. 2-3 gånger på nätterna ska han in, vet du. Och ut igen. Men i natt var det väl bara en gång, va? Oj. Och nu ska man tvätta sig också, vet du. Borsta mig, annars brukar han skrika. Borsta mig. Han ska inte störa han i vasken. Vaska mig. Oj, vad säger man när man ska bli ren på öra, vet du. Blötar man ner. Och ögonen också. Ja. Ja, jag har sett folk som har tvättat sig med. Det gjorde de i Svaziland, vet du. En hink med vatten och sen en tandfat och sen en trasjävel, vet du. Det går skitbra, vet du. Man blöter den. Sen nuggar man på med trasa, vet du. Då spar man vann. Det är ännu värre i ökenområdena, vet du. Då kan man inte hålla på och svabba med vatten som en gris. Står i duschen i 4 timmar, vet du. Jag måste duscha länge, vet du. Nej, för fan, det ska man spara på. Man ska vara sparsam. Det finns några svinmar som inte vet vad det är för någonting. Måste köpa nya saker också, jag kommer ihåg. Vad fan kan du inte köpa begagnat för? Det är äckligt. Jag måste vara nytt. Om du har inte råd att köpa sånt där. Ja, men jag kan gå och låna. Jag är kredit. Idioter. De flesta av de där idioterna, de vill sitta i skuldfällan nu och får skylla sig själva. De får ingen krita, vet du. De har inte gått på skola, vet du. De har inte lärt sig det där. Att det kostar mycket mer att köpa eller kredit eller köpa på avbetalning. Det kostar ju mycket mer. Man ska köpa någonting. Mobiler på avbetalning, idioter. Det är bättre att köpa en billigare sak som är överkomlig. Som är renoverad, begagnad. Det behöver inte vara nya mobiler. De ska hålla lika länge. Det är batterierna som är. Och sen grejer som man sliter ut i en mobil. De byter man ut. Sen får det vara en liten sketrepa på glaset. Det spelar ingen roll. Var det inte hör i glaset. Eller på det andra skiten som är på baksidan. Jag har en buckla på min jävla dator. Det var en norsk jäkel också. Och Windows fick vi installera om han. Då fick jag gratis minnen i den. Som de skickade. Firman där. Bil. Vad hette den? Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men den var bra och schyssta, vet du. Jag fick bara lägga in det vid Windows 11. Eller 10 först. Jag fick uppdatera 11. Och på nätet. För att det var någon norsk jävla program i den där jäveln, vet du. Så jag kom inte vidare med den jäveln. Jag får till och med lösa en kod på den. Jag kom från Norge, vet du. Det var norrmän som haft den någonstans. Jag skulle kanske kolla den. Det kanske var en sån här dator som man kunde titta lite och hitta lite grejer i, vet du. Farliga saker i, vet du. Det var en kommun i Norge. Folke var det. Så de hade sålt datorerna till en firma, vet du. Som skulle. De hade glömt att tömma den där hårddisken. Så jag kom inte in i den först. Men jag fick ju blåsa om man. Omblåsning, vet du. Då tar man ju den alltihopa i dator och jävligt. Det går att hitta grejer ändå om man har såna här program. Va? Det är samma med mobilerna. Formatera bort allting. Säkerhetskopiera eller ta säkerhets. Ja, ska man kunna hitta grejer i alla fall. Det finns kvar. Man kan hitta saker i alla fall om man bara har rätt appar. Om man vill. Hjälp med en sån här bärbar jävel kan man ha. Den bärbara, jag har sportbasen med snappar, men jag vet inte om de går att köra Windows 11 de där.
som fanns för OXP och framåt där. 98-ans program. Jag har spelat ner sånt där. Det är minnen, vet du. Det kan vara bra att ha. Det är svårt att sätta igång en PC nu och köra sådana här MS-bro, vad heter han den där? Super Mario Bros. Det är svårt för man får inte ta grafikkort till dem. Det går inte att köra med nya grejer till med Super Mario Bros. Då måste man ha kvar en gammal PC-jävel. Jag skulle ha sport den så den installerad jävel. 98. Eller 95 skulle man haft givet. Jag har inte sparat någon, jag skulle ha gjort det. Jag var inte synd att man inte gjorde det. Och sen starta upp en sån där 95, vet du, eller Windows 95. Och sen köra den och se vad som händer. Om man kan komma ut på nätet med dem och sådär. Det ska man kunna göra. Uppdateringar finns att hämta på nätet. Men det är väl massor med säkerhetsuppdateringar såklart. Det är ju sådana grejer. För 95, jag vet inte. Det är väl ute kanske, jag vet inte. 98 kanske. 98s SE. 2000. Nej, jag vill inte hålla på och leka med mig katten. Han är trött, vet du. Han är trött på sin husematte som vill få igång han. Menar, han går snart igång. Han kommer snart. Om jag går i köket så ska vi se om han kommer efter. Han kanske inte gör det. Han kanske är trött. Men annars börjar jag kan föra med. Vet du, sen börjar jag bli kamma mig, säger han. Borsta mig. Eller också vill han ha någonting. Men det, han ska inte ha någonting alltid. Blir det någon regn nu? Nej. Ser inte vad mulet ut. Och rena fönsterrutor. Jag spänner till ibland här. Fåglar flyger in i dem. Jag gillar inte att de gör det. Sätta på någonting som de inte flyger in här. De där nya ungarna, vet du, de tror att man kan flyga här alltså. Då smäller det till i ruta. Att hackspetten flyger in. Han har gjort det här med de unga hackspettarna. Men katten är ju inte ute så det är lugnt. Då ligger de här nere en stund innan de vaknar. De knockar sig själva. Jag ska inte skratta åt dem. Ja, men det händer. Sånt där händer. Det händer ibland. Ska vi se, jag ska hämta lite ljus. Kör lite aroma. Det här är fina grejer. Citron och sen det här. Lavendel kör vi. Vi kör väl lavendel. Vet du. Det luktar blom. Lavendel. Det finns ingen sång. Tåbar sjöng något annat. Det var väl inte mandelblom. Och blåv i jord. Kalla den ängna marken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde. Till himlen den tjärna. Ja, Tobin han kunde det där. Hur fan han kunde göra. Han kunde det där. Med, det var till poesi. Poesi vart. Han har ingen bra sångröst. Men det spelar ingen roll. Det var han som skrev på låtarna. Det var han som lirade låtarna. Tobin. Evert. Han var sjöman också. Han har varit i Pampas i Argentina, vet du. Han har sett sjöfarten. Han har varit med ut på sjö. Det var ju sjöfartskyrkor och allt möjligt förr, vet du. De hade ju lite power de här grabbarna på sjön med. Kaptenerna hade väl en jävla makt men på båtar. Men grabbarna på... De fick ju se världen. Hamstäder, jag vet. Red light i Amsterdam, vet du. Rotterdam. Vad hette det i Hamburg? Hette Reeperbahn. Fan, det var grabbarna och lyssna på musik och härja lite. Titta på kvinnorna där, vet du. Var det så? Ja, det var väl så. En kvinna i varje hamn, sa de. Var det så? Nej, så var det väl inte. Det är lite överdrivet. Det var ju till och med när vi låg i lumpen på i Slite hamn sprang det en massa konstigt folk. I Slite av alla städer. På Gotland. Lilla hamnen i Slite. Det var säkert några Greta Hagar där med. Hon hade sitt ställe vid busken i Gröna Kullen. Det var Greta Hagars revir. Nu kan vi det här. Så där. Och det luktar lite citron här. Lavendel då. Titta, här ligger det någonting också. Ska vi kolla upp. Fordon. Ja, ska vi besikta den? Ja, just det ska vi göra. Men det är väl ingen brådska. September. Senaste 13 september. Ja, det är en bra månad. Ja, men då vet du, får man en besiktning i juni eller i januari, februari. Det är ett helvete då, vet du, med... Man ska laga något själv, vet du. Ligga ute och kräla.
Men vinterdäcken ska man inte på september. Jag har ju vinterdäck som är bra så det är lugnt. Sånt måste man tänka på, vet du. Man måste ha lite framförhållning. Och så får man ligga kvar här nu så jag ska sätta dit på almanackan. Men det är inte augusti än. Jo, det är augusti. Vad fan, det är ju september snart. Det är ju sagt, det är augusti nu. Helvete, det är ju bara... Ja, men det är hela månaden, hela månaden. Och den här jävla kabeln här, den vart jag besviken på. Den behövde jag inte. Men reklamation på sån här kabel till Deutschland. Made in China. Ja, det står ju på allting. Made in China. Det kommer de inte ifrån. Fast det står ju Tyskland här alltså. Men tyskarna gör inga kablar. Det är likadant med Nokia i Finland. De gjorde ju sina laddare i Kerala, Indien. Och där var det faktiskt... det var ganska rutt där. Det är det fortfarande i Kerala. De har alltså... pris till bästa arbetaren i månader och sånt där, vet du. Finnarna, de utnyttjar ju den billiga arbetskraften i Kerala, vet du. Inga problem. Nokia, undrar vad Ericsson gör sina nätag nu. Kan det vara Kerala också kanske? Jag ska kolla upp det där sen. Inte görs de i Sverige, inte nät. Nej, för fan. Det är ju ingenting som görs i Sverige. Det är för dyrt. Det är för mycket pengar. Svenskarna är för dyr. Vi kan inte sänka lönerna så vi kan konkurrera på den marknaden. Det går ju inte. Man vet ju aldrig, det kan ju bli så någon gång. Tekoindustrin. Ja, de kanske håller på med någonting i tekoindustrin. Militära kläder. Det ska hålla, vet du. Kvalitets- och polisernas uniformer. Det kanske syns i Sverige. För då får det kosta. Det är staten som betalar. Det spelar ingen roll. Det är staten som pyntar. Då får det kosta för fan. Det spelar roll. Däremot, folket går ju inte och köper sådana dyra saker. Om det finns några billigare. Nu kan vi det här.